Då har det blivit dags för oss sista föredraget för idag. Och det här kommer handla om Oskar Björks utställning Ekot av vår tid om rumsklanger på Sigtuna Museum och Art som kommer invigas den 14 maj. Och det här är då så att en del av den utställningen är ett mobilt immersivt rum för 2 till 3 personer som i utställningsverkstaden vid Riksantikvarieämbetet utvecklats tillsammans med Oskar Björk. Och de som kommer presentera det här, det är då Oskar Björk från Artifact Studio samt Gustav Lövgren och Oskar Engberg från Riksantikvarieämbetet. Tack! Tack. Ja, nu har vi två Oskar här på plats och vi har varit dagens första plats, gäst på plats live. Och sen har vi Gustav med på länk från Visby. Där ser vi Gustav. Och Oskar, du var ju med för ett år sedan var det väl när vi hade nätverksträff från Malmö. Just det, precis. Och berättade om det här projektet. Vad har hänt sedan dess? Ja, precis. Jag försöker fundera på det. Men det som hänt är väl egentligen, jag har ju fortsatt med det här projektet och samlat mycket platser sedan dess. Och sen är det ju, har det ju varit mycket med att få det färdigt. För det ska egentligen vara färdigt nu i juni, ska jag redovisa det här mot Kulturbryggan. Så att nu på slutet har det varit väldigt mycket att ordna med utställningen och försöka tänka till det, vad man vill liksom presentera. Och, ja, men vi har jobbat liksom ganska intensivt ändå med de här olika presentationsmedlen. Liksom. Mm. Så. Och det du gör det är att du spelar inte in ljud i rum utan du spelar in rummen. Alltså ljudimpulser i rummen som man kan lägga på andra ljud. Precis, så det är ju som en, alltså egentligen kan man säga att det är en akustikmätning som du kan, som du sen kan använda för att liksom, ja, få tillbaka akustiken då på. Det är svårt att liksom kort förklara det, men det är väldigt tydligt när man hör det också. Det finns på film på hemsidan då, att man kan lägga in vilket ljud man vill egentligen sen i de här rummen som man har tagit upp. Så att det är en samling av det, liksom, impulsresponser i det formatet. Precis. Tack. Jag och Gustav då på utställningsverkstaden, vi tyckte det var intressant just med utställningsdelen och skapa någonting kollektivt, immersivt, där man ett par personer kan uppleva någonting tillsammans istället för att använda VR eller liknande. Kunna prata om det samtidigt som man ser det. Ja. Så vi har tillsammans med dig tagit fram en station och vi ska se en liten film på den också. Även Staffan Eriksson på utställningsverkstaden har varit delaktig. Hej, Oskar Engberg på utställningsverkstaden här på Riksantikvarieämbetet. Och Gustav Lövgren, också utställningsverkstaden. Vi tänkte berätta om det här projektet Ekot av vår tid som var en del av Kulturarvsinkubatorn. Där Oskar Björk från Artifact Studio var med och samlade på rumsklanger kan man säga. Han har varit runt och spelat in väldigt många lokaler och platser runt om i Sverige, hur de rummen låter. Och sen kan man använda den klangen på andra ljud. Det har ju gjort dels för att bevara rumsljudet för framtiden, men också för att kunna använda de här ljuden i digitala kanaler, i filmer eller tv-spel eller andra sammanhang. Vi tyckte det här projektet var väldigt intressant och när vi fick höra att det skulle bli en utställning av projektet så blev jag intresserad av hur kan man visa den här insamlingen som Oskar har gjort i en utställning. Så vi började spåna lite. En grej också som Oskar har gjort är att han har fotat alla de här platserna med 360 graders foton. Så det fanns också med. Och då tyckte vi det var intressant, hur gör man i en utställning när man vill höra det här ljudet men också uppleva rummet samtidigt. En sak som vi har upplevt när man har till exempel VR-glasögon är ju att det blir väldigt individuell upplevelse. Vi vill göra en upplevelse som fler kunde utforska tillsammans. Man går ju ofta på museum som familj med barn eller barnbarn och sådär. Och då tänker vi, ja, men om vi tar fram någon slags station där man kan vara 2-3 personer ungefär. Så kan man prata lite grann om upplevelsen och interagera tillsammans med upplevelsen. Mm. Som ni kan se på formen så är den ju lite som en
facetterad dom. Vi tänkte lite på så här domteater, men också att den påminner lite om en del av de här äldre byggnaderna som Oskar har samlat in ljud ifrån. De har ofta torn eller tinnar eller kyrkotorn, sådana saker. Så det är lite av den anledningen som jag har valt den här formen. Men också för att den inte har några motstående sidor, så ljudet inuti den studsar inte runt så mycket. Det är också för att styra undan ljudet lite. Sen hade vi med lite i spesen att det ska vara gå hyfsat snabbt och bygga ihop den. Det ska vara räcka med två personer som bygger ihop den och sådär. Så, och det gör man ju på ett par timmar med allting inkopplat och klart skulle jag säga. Hela rummet är också ljudisolerat inuti. Min ljudabsorbent för att dämpa liksom omkringgivande ljud. Och för att det här ljudet som Oskar har spelat in att få det att framträda så bra som möjligt. Inte påverkas av det omgivande rummet så att säga. Tanken är väl också, eller förhoppningen är väl att man ska kunna turnera med den här och visa den på flera ställen. Det är också därför den är byggd på det sättet som den är, att den går att ta isär och sätta ihop, flytta runt. Det blir ett platt paket. Som besökare så möts man av det här gränssnittet när man kommer till stationen. Här kan man läsa lite om projektet och det finns en instruktion hur man agerar. Men man kan även lite se en liten film om projektet och om Oskar Björk. Sen kan man antingen klicka på en karta som finns här till vänstra skärmen. Och då kan man hitta olika upptagningar på olika platser i landet sorterat efter geografiskt. Det är från Hälsingegård, här är från en sjö, Dellensjön, Uppsala, Stockholm och lite olika sådär. Sen kan man även interagera med taggar, innehållstaggar. Så om jag klickar på scen här till exempel så får jag upp alla upptagningar som är gjorda i scenrum. Det är bland annat Dramaten i Stockholm, vi har aulan på Uppsala universitet. Drottningholms slottsteater och liknande. Och här kan jag då klicka på flera och då dyker det upp lite runt om på skärmarna. Jag tänkte att vi ska gå in och titta på en som är stadshus. Den dyker upp här till höger här. Då klickar jag på den, det är Gyllene salen i Stockholms stadshus. Och genom att klicka och dra kan jag titta mig runt i rummet. Och i mitten av skärmarna så har jag en yta där jag kan lyssna på olika ljud, hur de låter i den här miljön. Så jag har till exempel en ballong som smälls. Så kan man höra hur ljudet låter utan rumsklang. Alltså det blir helt stumt kan man säga. Eller en bil som startar. Lite trumset till exempel. Jämfört med. Lyssna på en dialog här. Har du hittat något nytt eller? Det hörs ju väldigt tydligt. Nej. Alltså jag vet inte om hon är kvar. Har du hittat något nytt eller? Nej. Alltså jag vet inte om hon är kvar där inne nu eller om hon har lyckats ta sig ut. Jag tror inte att det... Sen kan man då hoppa vidare och gå in i andra miljöer och testa vidare. Och jag vet, Gustav, har du lust att berätta lite grann om du som har designat den fysiska stationen? Lite grann om det? Det kan jag göra. Det var väl lite som jag sa i filmen där. Vi har ju sett tidigare också från Wisdom i Malmö och sådär. Alla vill väl ha en egen dom. Så det var väl det som var ursprungstanken lite. Och hur kan vi förenkla den? Vi hade ju inte obegränsat med budget, utan vi försökte ju förhålla oss till att
att det här skulle kunna gå att återskapa utav andra museer eller utav någon av er där ute, så att det inte skulle liksom vara extremt dyra produkter och material, utan att det skulle kunna gå att göras. Så vi försökte ju förhålla oss till det. Men då också med platta ytor, facetterade ytor, precis som ni såg där, just för att kunna göra platta paket av det här. Och den får ju plats i en, typ på en bygelvagn och en låda, så får man med sig allting liksom. Ja, vad ska jag mer säga om formen? Ja, men den sticker ju ut lite, men samtidigt ska den ju inte ta över heller. Den ska ju vara lite, man ska bli lite nyfiken av att krypa in i den här lilla kokongen. Liksom. Vad händer där inne? Det var väl det som var tanken. Men sen också att vi har gjort lyften lite från marken. Ni såg med benen där. Det är också en sån grej typiskt för utställningar och museer, att man vill inte ha slutna rum som går hela vägen ner till marken. För där inne brukar det hittas på fuffens och bus och saker, utan att man i utställningsmiljön kan se om det är någon där inne också. Det är samma sak om man själv vill gå in, då kan man se som en provhytt. Typ. Man kan ju säga någonting om den här styrkulan också, som också är specialgjord. Det är Staffan, vår kollega, som har ritat den, och det var ju också så här, hur ska vi interagera? Det är en jätteviktig punkt, hur interagerar vi med de här bilderna och ljudet? Och ha en vanlig mus, det hade väl funkat, eller men den efterliknar ju lite den yttre formen, så att det blir kanske lite mer spännande att navigera med den liksom. Lite utforskande idé också, själva interaktion. Ja, det är som en 3D-printad facettform. Och sen kan man kan röra den i X och Y-led och fram och tillbaka och upp och ner. Och sen finns det några knappar för att klicka och hålla, klicka och dra och sånt där. Man kan även trycka ner hela för att klicka. Och den tekniskt så bygger det på att det är en accelerationsgivare och en Arduino som agera som en mus till datorn, kan man säga där. Det är väl också så att den här formen kan vi dela, alltså alla ritningar på det. Om ni är intresserade av att använda liksom formen, så finns det inga begränsningar i det. Hör av er till Gustav i sådana fall, så får han göra ordning och ritningar som man kan fatta någonting av. Precis. Det kanske inte blir den här veckan, för jag har väldigt mycket att göra. Men ni är välkomna. Och sen så tänkte jag på, vad var det mer? Jo, den här interaktionen då med mjukvara och sånt där, det bygger på en programvara som heter Virtual Tour Pro. Så det är en sån här, en framtagen för mäklare och för liknande, att skapa så här rundvandringar i 360 bilder. Och den är väldigt flexibel och funkade bra till att skapa en sån här lösning också. Även om det går otroligt mycket tid med att sitta och pilla med alla små detaljer, men så är det med alla programlösningar som det ska vara lite special. Det är ganska många ljudspår också totalt sett på alla de här platserna, så att jag förstår att det har tagit tid att lägga in. Ja, men det var närmare 400 ljudfiler som skulle läggas in på rätt plats. Ja. Vi fick en fråga här faktiskt. Finns det några planer på att göra den till en plugin så att vi som gör musik kan använda era rumsklanger? Ja, bra fråga. Jag har faktiskt funderat själv på att man kanske skulle bygga en plugin. Inte jag, men att man skulle se till att det görs. Grejen är så här, de här filerna som jag tagit upp, det är ju impulsresponser. Så de kan du ladda i andra plugins som redan finns. Så de kan du använda i liksom musikprogram, Logic eller Pro Tools eller så. Det är liksom använda deras... För det finns redan convolvers, som det kallas, i de programvarorna. Så att du kan egentligen använda alla de här filerna då, i musik. Men jag har funderat på att man skulle skapa en egen, för det verkar inte vara hur svårt som helst i alla fall. Också. De säger att det är svårt med ljudet här. Jag vet inte om min mic är på där. Den är på, okej. Okay. Går det lilla dom att maxa och visa i de fem nya domerna som byggs? Alltså innehållet tänker du på då, Josefin? Ja, just det, innehållet. Ja, det går väl säkerligen att producera något innehåll som kan funka till domerna. Vi får kontakta Oskar direkt så och läsa någonting ihop.
Vi kan ju säga också att en tanke var ju att man i den här domen skulle få testa sin egen röst. Liksom. Men vi valde att inte gå den vägen för att det blev lite för komplext att ha liksom alla platser och alla så. Men det kommer man kunna göra på ett annat ställe i utställningen, eller hur, Oskar? Precis, ja. För i den här nu då så kommer man ju kunna liksom spela upp ljud. Och då är det ju egentligen, i den här i utställningen så presenteras ju alla platser. Sen som liksom komplement till den här så är det, nu blir det 4 stycken platser man kommer kunna då aktivt alltså använda. Då. Så att det är mikrofoner och lurar. Så du tar på dig lurarna och sen så kan du ja, prata då på 4 utvalda platser. Men det hade man säkert kunnat göra i den här också. Men vi valde ju liksom att gå den här vägen och sen också köra de här där man kan interagera med vissa ljud också då. Så att min dotter brukar säga det ibland, eller hon har sagt det under liksom projektets gång, för jag har alltid haft i min studio i källaren kunnat gått ner och testa sådär, och brukar komma fram till mig och säga, ska vi gå ner och ropa kyrkan pappa? Ja, vi har testat sådär på. Så att, ja, det är en kul grej också att höra det i realtid, liksom, alltså på sin egen sång eller på bara prassla med någonting. Liksom. Det är intressant. Och den här utställningen, första stället är ju Sigtuna nu, och då kommer den stå, vad är det nu, från 15 maj är det vernissage till? 6 november är tanken, så att det är superkul att det blir så länge och det känns verkligen toppen alltså. Och sen får vi se, som sagt det är ju flyttbart det här i högsta grad liksom, så att det hade varit jättekul att ta det vidare. Så jag har ju haft mycket annat, men kika lite på det just nu faktiskt. Mm. Så jag tänker, att... finns det någon här som är intresserad av att ta den lilla domen till eran stad eller ert museum, så får ni kontakta ja. Oskar. Liksom. Absolut, ja men gör det. Precis, och det går ju säkert att göra några lokala tillägg i sådana fall. Också. Ja, precis. Ja, men då kan man ju utöka det med nya impulser också. Mm. Anna Cederqvist undrar om... om man redan nu kan ladda hem impulserna? Nej, de finns inte ute än. Jag ska kolla på det, men det kommer bli senast juni så kommer de finnas ute i alla fall. Så. Kan ni alla ropa i kyrkan? Ni som ja, ja, det kan alla ropa i kyrkan hemma. Ja. Ja, men vad bra. Jag tror, jag vill, om inte ni har något mer nu, så annars så tackar vi dig så mycket, Oskar, och dig, Gustav. Ja, och jag vill tacka er jättemycket också för samarbetet. Alltså, det har varit verkligen toppen. Mm. Nu ska jag vi få den att funka på plats också. Ja, precis. Den detaljen. Och jag la in länken där till din sida, Oskar Ekot av vår tid. Lägger jag in den igen, för det var någon som frågade. Där kan man läsa lite mer om det projektet och... de platserna som du har varit. Just det. Ja, just det. Jo, det är alltså vernissage på lördag nu, på lördag, eller hur? Ja, klockan 1 på Sigtuna museum så är det invigning. Och då, ja, så är det bara att testa. Att, Men var försiktiga. Ja. Det ska bli spännande. Det här är ju liksom lite otestat. Jag vet inte om det här har gjorts riktigt. Alltså, med sån här reverb, alltså att man ställer ut och presenterar det. Så att, liksom, det ska bli spännande att utvärdera det här sen och se hur det här togs emot. Alltså, tyckte det var spännande? Liksom, funkade det för barn? Eller, vilka kom till museet för att se bara det här egentligen? Så. Ja. Tack så mycket, Oskar. Ja, men tack så mycket. Nu har vi en sista liten grej här för dagen, tror jag. Och det är att vi ska se om Gunnar Almevik på Göteborgs universitet finns med oss. Här. Ja, där har vi Gunnar, ja. Ska vi se. Där. Välkommen, Gunnar. Du var ju med, det var väl 2 år sedan på nätverksträffen och berättade om Hemse stavkyrka, om jag inte minns fel. Ja, precis. Jag var tillsammans med min kollega Jonathan Westin och Wilhelm Lagerkrans från ja, museet, Statens historiska museer. Och det du ska berätta nu, det har någon slags bäring med det projektet? Ja, precis. Vi har ett nytt forskningsprojekt som heter Nya teknologier mellan forskning och praktik.
Och det är ett samarbete mellan Göteborgs universitet, Centrum för digital humaniora och Institutionen för kulturvård och Statens historiska museer. Och bakgrunden till det här projektet, det kommer ifrån den här utställningsdelen som vi gjorde i Vikingarnas värld, där vi försökte presentera en rekonstruktion av en stavkyrka på ett sätt så att den som besöker den här modellen också kan ifrågasätta vårt påstående. Och vi förde också mycket diskussioner efter det här projektet, under projektet och efter, hur kommunicerar vi osäkerheter, alternativ, källmaterial, referenser. Och vi upplevde att det ofta blir en slags tudelning, att när det är immersiva medier, nya teknologier, VR, då är det så att säga upplevelsen som är i centrum, och källkritik, referenshantering faller lite från, och vi börjar diskutera hur kan vi hantera det här på ett bra sätt. Så det var väl bakgrunden till projektet. Den andra delen i bakgrunden är också vad som händer på universiteten. Vi forskare har ju länge varit, vad ska man säga, amalgerad i text. Vi skriver artiklar, vi skriver texter, men väldigt mycket av det vi skriver om kan svårligen kommuniceras i text. Nu är vi ju ett skede när online-publicering blir allt vanligare. Det är större möjligheter att integrera andra mer multisensoriska medier. 3D-modeller, filmer, ljudklipp och så vidare. Och det finns också en rörelse kring vad man kallar för non-traditional research outputs. Så det här är väl de två komponenterna i projektet som vi vill studera. Så vi kommer först att göra en forskningsöversikt och se vad säger den på aktuella forskningen om de här frågorna. Vi kommer också göra en liten kartläggning av tidigare projekt i Sverige. Det kommer väl inte bli en sån total inventering, men kommer göra några nedslag och analysera hur man har arbetat och hur man utvärderar projekten, hur man hanterar forskningsfrågor i sina projekt. Och sen kommer vi gå in i två fallstudier. Den ena är en ny utställning i Sveriges museum om förintelsen. Och Dimensions in Testimony, som vi kommer studera och se hur användare interagerar med den här vad ska man säga, hologramberättelsen av överlevare från förintelsen. Och vi kommer också jobba med den här utställningen om stavkyrkan i Vikingarnas värld. Sen kommer vi den 7 mars bjuda in er alla till ett symposium på Historiska museet i Stockholm och presentera våra resultat och förhoppningsvis involvera andra forskare och aktiviteter. Vi skulle vilja be er om en liten tjänst, och det är att göra en liten survey som vi önskar att ni skulle fylla i. Nu hade jag lite dålig förberedd här, så jag har inte länken framför mig, men vi ska se här. Jag kommer att lägga upp den här på chatten, och vi skulle vilja att ni tar er 2 minuter och fyller i den. Då är vi djupt tacksamma. Det är några korta frågor. Vi pratade om att vi skulle ha lite pausmusik här. Laurie Andersons Big Science. Men jag har inte fått till det riktigt. Min dotter kör på mitt Spotify-konto. Så
tyvärr så får vi ha det tyst. Men kollegorna, Ville, Jasmin, Jonathan, vill ni, är det något vi bör säga som inte jag har sagt? Jag tror jag har fått med allt. Det här enkäten är väldigt kort. Så att det ska inte ta så lång tid att fylla i. Ja, det vore väldigt, vi är väldigt tacksamma om ni tar i den tiden. Och annars var det som vi hade att säga. Se att vi har fick någon fråga, Gunnar, i chatten. Ja, det är ju, vi är ju intresserade av, och det är ju kanske framförallt inom den konstnärliga forskningen som man har jobbat med non-traditional research outputs. KTH är ju värd för Research Catalog, som är en databas för olika slags forskningspublikationer inom konstnärlig forskning. Och den här databasen är också kopplad till 4 olika vetenskapliga journals, som man integrerar så att säga medierna. Och det här är ju ett, tycker jag, jättespännande initiativ. Och jag skulle gärna se ett motsvarande inom museisektorn eller den humanistiska forskningen. Vi är ju lite utlämnade till de här plattformarna, Sketchfab och så. Det är ju provocerande jobbigt att det dyker upp liksom krigsmaterial och om man inte har professional accounts. Så att halvnakna modeller och så vidare. Så det vore jättespännande att vi kan lära av den konstnärliga forskningen. De har kommit jättelångt. Så kom det en fråga om du har någon länk till info om detta. Ja, vi fick just meddelande om forskningsanslaget, så vi har inte hunnit kommunicera ut riktigt. Men vi kommer att göra det på Göteborgs universitets hemsida här inom kort. Ja, tack så mycket, Gunnar. Jag hoppas att ni får in lite input nu. Ja. Ni får ju jättegärna dela er ner i den här Facebookgruppen också. Där är det väl 600 deltagare eller något sånt där för mig. Yes, perfekt. Ja, om ni vill det. Med det så har vi nått slutet för dagen. Och vi har lärt oss massa spännande idag, eller hur, Ellen? Ja, verkligen.